Don och spån. Yes, kan ju vara bra att svara på vad man målar med. Så att jag har köpt färgen på ABC Färgekonomi. Så att jag kom in med en 30 eller 40 år gammal burk och bara, det står den här kulörkoden uppe på, kan jag få en likadan? För det vet jag var att det var rätt grön färg. Så att då får man precis rätt kulör. Och det var inga konstigheter, så det kunde de röra upp. Så att linoljefärg från ABC Färgekonomi. Och vindskivorna har jag först, jag vet inte om det är bäst att göra på det här sättet. För det står olika vad man ska göra liksom, och olika tycker olika. Sådär. Men jag har grundat först 2 lager med linolja som har fått tränga in. Och sen tänkte jag dra på 2 lager med linoljefärg på det här. Så vi får se om det är bra. Yes, det kör vi! Ja, det blev som en jävla mega flugfångare. Om någon undrar varför det är ont om flygfän, så är jag lite bidragande där. Jag tror att det satt 50-60 små flygande saker. Men de här, nej, där satt en flygare. Rackare. Det var inget annat. Jag undrar bara, vad snälla, vad är alla det? Ja, men sådär. Då är det bara andra sidan. Dags för lager nummer 2. Och jag har hört att man inte ska, helst inte måla i full sol. Jag har väntat nu på att så att det inte är full sol. Det är sån här fasaden. Sådär, då var det klart. Riktigt fint, tycker jag.